Strålande sol och en nylagd matta ledde till bra fotboll och det var bortalaget Häcken som började allra bäst. Och gjorde mål. Men Schibuike blåstes av för offside av VM-domarna Hansson och Andrén felaktigt visade reprisbilderna. Lite senare skulle AIK även vara glad att Miran Burdic klarade sig med en varning när han fult fällde Paulinho. Brasilianska anfallaren Vinicius fick chansen från start för första gången i år och han tog den. Han var första halvleks bästa spelare, ett ständigt orosmoment mot AIK-försvaret. När det som bäst kändes som att Häcken skulle ta ledningen plockade så Martin Mutumba fram sina kvaliteter. Han serverade Dooley Johnson. 1-0 till AIK och mål av Johnson mot klubben som i hög grad fostrade honom. Men i halvlekens sista minut skulle en annan afrikan stå för matchens höjdpunkt. Dominic Chatto. Drömträff 1-1. Faktiskt nigerianens första allsvenska mål. I was right there and the ball came to me. I control and then I thought it was too close, then I had to use my toe. So otherwise yeah, that's how it goes. Yeah. So it was what we in Sweden call a toe pie. Yeah. Okay. Den andra halvleken bjöd på rena Hawaii-fotbollen och mängder av chanser. Miran Burdic med en av de bästa. Jonas Henriksson fick drömläge men allt annat än drömträff och AIKs inbytte Pontus Engblom gjorde det här bra och kunde möjligen fått med sig en straff. I allra sista sekunden kunde Sebastian Nigoren blivit hjälte men nicken utanför och matchen oavgjord 1-1 blev det på Råsunda.